Ja, nu har vi äntligen hittat en bänk här i Marseilles båtrika hamn. Bredvid oss så sitter någon och pratar på ett för oss obegripligt språk. Och här är färjan som går tvärs över hamnen och en fiskare som inte får någon app. Nu sa tanten någonting om Mohammed. Får vi se vad det innebär. Tycker att du har ett apatiskt utseende. Ja, jag känner mig lite apatisk. Arg på mig själv som har åter slarvat med kosttillskott, matintag. Psykofarmakan. Ja. Tänk på att apatiskt utseende, det är ganska likt apaktigt utseende om man stavar fel. Ja. Tur vi inte gjorde det. Precis.